Härligt, grymt, bra jobbat, roligt att se er igen i ett sånt här härligt ärevarv. Vi gratulerar igen till A-finalbiljetten. Då så ska vi sladda och faktiskt välta av banan så den är i kanonskick sen inför GDA. Så det blir en kort paus när vi startar igång igen GDA. Och då är det A-final. Vi ska alltså alldeles strax börja kåra. Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna! Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna! Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna!
Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna! Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna! Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna! Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna!
såklart. Vi välkomnar Rinjandi från Hortni 1, Kelly Eriksson. Välkommen in och rider för Sleipner Västmanlands islandshästförening. Vi välkomnar in Kolbein från Fögrolid, gula färgmarkeringar och nu har han Sofia Österholm i sadeln. Vi välkomnar också Frameri Froski Paskaga, gröna färgmarkeringar, Reiner Adalsteinsson. Vi vill ha in Frida Dahlén, Pipar Frau Littlebräcke, blåa färgmarkeringar, välkomna. Reiner rider för Sigur Islands hästförening och Frida för Glöjmör. Vi vill ha in Leikur från Leikum 82, James Faulkner, vita färgmarkeringar, James rider för hemmaföreningen och Feigur Islands hästförening kommer här. Vi välkomnar Elfa från Sundabacka, Malin Paulsson som rider för Fengur Islands hästförening. Malin hon rider med svarta färgmarkeringar kommer här, varmt välkommen in på banan. Så vill vi ha in Kolka från Fögrolid i sadeln, Katie Sundin Brumpton, rosa färgmarkeringar. Och så vill vi ha in Augustinus Frau Jadri, Jenny Göransson med orangea färgmarkeringar. Katie rider för Aufram och Jenny hon rider för Eja Skärgårdens Islands hästförening. Då ska vi ryttarna stort lycka till och vi ber att de visar valfritt tempo tölt. Varsågoda. Då tackar vi för det. Ni kan sakta ner era hästar till skritt. Vi har fått se första delen av detta första moment och vi ska få se det i andra varvet också. Jag ber ryttarna att ni byter varv och använder det varvbytet lite grann att se över fördelningen. Härligt precis så. Man skrittar på lite längre kanske och vänder sen. Perfekt. Då är ryttarna i rätt varv. Jag ber att ni visar valfritt tempo tölt även i detta varv. Varsågoda.
Då tackar vi ryttarna för det. Ni kan sakta ner era hästar till skritt. Och vi har fått se det första momentet i denna A-final i GDA. Jag ber ryttarna att ni byter varv. Ser över fördelningen i detta varvbyte samtidigt som jag läser poäng för det valfria momentet, valfria tempot i tölet. Så ska vi se. Då har jag poäng för Tölt här. Vi börjar med Rynjandi från Hortnet. Röda färgmarkeringar 8.50, 8.80, 8.60, 8.60, 8.50. Kolbein från Fögrelid gul får 8.40, 8.40, 8.30, 8.40, 8.20. Frammarj Froski Baskaga och Reiner grön får 8.40, 8.50, 8.40, 8.60, 8.60. Pipar Frau Littlebräcke blå färgmarkeringar för 8.40, 8.40, 8.20, 8.0 och 8.30. Laikur från Leikemoti, James vita färgmarkeringar för 8.80, 8.60, 8.70, 8.60, 8.70. Elfa från Sundabacka svart 8.50, 8.40, 8.50, 8.40, 8.50. Kolka från Fögrelid och med rosa färgmarkeringar får 8.50, 8.40, 8.40, 8.40, 8.30. Och Augustinus Frojadri Orange får 9,10, 8.90, 9,0, 8.80 och 8.70. Då ber jag ryttarna att ni visar trav. Varsågoda och visa trav. Då tackar vi för det. Ni kan sakta ner era hästar till skritt. Och vi har fått se första delen av travmomentet. Nu ska vi vända om till höger varv och sen ska vi ge hästarna 1 minuts skrittpaus. Och så vet ni att jag säger till när jag startar den. Jag säger också till när det är 15 sekunder kvar. Ska vi bara se till att vi har alla i rätt varv. Då kan ni skritta på framåt. Vi startar skrittpausen nu. Då är det 15 sekunder kvar. Då så, jag ber ryttarna att ni visar trav även i detta varv. Varsågoda.
Stort tack ryttare. Ni kan sakta ner era hästar till skritt. Vi tackar för momentet trav. Och så skickar vi ut er på passbanan. Och jag ska läsa poäng för trav. Och jag vill att ni stannar till. Ni skrittar förbi hagarna på höger sida. Och sen när staketet börjar bli lite högre på passbanan så stannar ni till där en god bit framför startboxarna. Då har jag poängen för trav här. Vi börjar med rinnande röda färgmarkeringar 860, 880, 860, 860, 860. Kolbein från Fökorolid, gula färgmarkeringar får 840, 850, 850, 850, 840. Framerje Froski Paskaga grön 780, 830, 80, 80, 790. Pipar Frau Little Bräcku, blå 830, 850, 830, 80, 830. Leikur fra Leikkamoti, vit 820, 830, 830, 80, 80. Elfa från Sundabacka, svart 850, 860, 850, 840, 850. Kolka från Fökorolid, rosa färgmarkeringar får för trav 840, 840, 850, 840, 860. Och så har vi till sist poängen för Augustinus Frau Jadri och som har orangea färgmarkeringar. 860, 870, 860, 840, 860. Härligt, våra ryttare skrittar bortåt här för sitt första försök av 2 i pass. Då välkomnar vi första ekipaget Rinjandi och Kelly, första försök. Kolbein, varsågod. Framerje Froski Paskaga, varsågod Reiner. Pipar Frau Little Bräck och Frida, varsågoda. Leiker från Leikem 82 och James, varsågoda.
Elfa från Sundabacka. Malin, varsågoda. Då ska vi se om det är någonting på banan. Åsa springer, tack snälla för detta. Ja, och det är okej att få hjälp med bootsen där borta. Vi har fått okej från huvuddomaren också, så att det är inga konstigheter alls, utan vi väntar tills man fått på boots ordentligt. Stort tack för det. Då är vi redo. Elfa, Malin, varsågoda. Kolka från Fökerolid och Katie. Och Augustinus Frojadri, Jenny, varsågoda. Tack för det. Vi har fått se samtliga deras första försök. Då får de bege sig ner igen, skritta längs med passbanan och komma tillbaka ner för sitt andra försök. Här har ni dem, Sveriges bästa ekipage hästar i A-flock.
Då har vi fått ner dem igen och vi är redo för det andra försöket. Välkommen Rinjandi från Hortnet och Kjell Eriksson. Då välkomnar vi fram Kolbein från Fagerölin, Sofia Österholm. Då är det dags för Framäri för oss Skipa Skaga. Reiner, varsågoda. Vi välkomnar fram Pipar Frau Littlebräcke och Frida Dahlén. Och nästa ryttare, Laikur från Leikemotor, James, varsågoda. Tackar vi för och välkomnar fram Elfa från Sundabacka och Malin Paulsson.
Då är det Kolka och Katie, varsågoda. Och Augustinus Fröjadri och Jenny, varsågoda, ert andra försök. Stort tack för det. Nu har vi fått se de 2 försöken i pass. Nu vill vi ta ner dem igen för en utrustningskontroll. Och så ska vi ta poäng för pass, för spirit och för form under ryttare också. Så välkomna ner, kära ryttare. Och för en utrustningskontroll, och så kommer poäng. Då har jag poängen för pass. Vi börjar med Rinjandi Frahortny som får 870, 880, 840, 860, 870. Vi går vidare till Kolbein från Fagerolin gul som får 830, 850, 840, 850, 840. Framme från Skipaskaga grön får 840, 860, 820, 890, 870. Och poäng sen för pass Pipar Frau Little Bräcke blå 850, 850, 830, 850, 850. Så går vi vidare till Laikur från Leikemoti, vita färgmarkeringar som får 870, 870, 870, 880 och 850. Och så har vi poängen för Elfa från Sundabacka och Malin, svarta färgmarkeringar, de får 860, 850, 850, 850, 840. Kolka från Fagerolid och Katie rosa 870, 850, 860, 870, 850. Och till sist för Augustinus orangea färgmarkeringar, de får för pass 850, 860, 850, 850, 830. Och då har jag poäng för Spirit och vi börjar med Rinjandi från Horny 1 som får 868. Kolbein från Fagerolid gul 846. Framme från Skipaskaga grön 850. Pipar Frau Little Bräcke blå för 836. Leikur från Leikemoti vit för 862. Elfa från Sundabacka svart för 854. Kolka från Fagerolid för också 854 för Spirit. Och sen rundar vi av med poängen för Augustinus Fröjadri 872. Då har vi en poäng kvar och den gäller form under ryttare. Vi börjar med Rinjandi från Hortny 1 som får 860. Kolbein från Fagerolid 840. Framme från Skipaskaga 840. Pipar från Little Bräcke 824.
Leikur från Leikum 82 får 8,62. Elfa från Sundabacka 8,52. Kolka från Fögrulit 8,50 och Augustinus från Jadri får 8,80 för form under ryttare. Jajamensan, då ska vi se om vi snart är redo för en prisutdelning och kora vår första svenska mästare, och det är i GDA. Då ska vi snart starta igång. Då ska vi se, nu kom det en liten smygfanfar. Det var ju inte meningen. Den ska vi hålla på ett tag till. Men vi börjar bli lite redo för prisutdelning och vi välkomnar ner på en 8:e plats med totalpoängen 8,32. Pipar Frau Littlebräcku, Frida Dahlén.
Kommer ner här framför publiken och vi välkomnar ner på en 7:e plats totalt 8:41 Kolbein från Fögrolid med Sofia Österholm i sadeln i denna final. Vi har på en 6:e plats med totalpoängen 8:44 Frameri Froskiparskaga Reiner Adalstensson. Sen har vi ingen på 5:e plats. Vi har 2 stycken på 4:e plats som får en varsin röd rosett. Totalpoängen 8,50. Vi har Elfa från Sundabacka, Malin Paulsson, och vi har Kolka från Fögrolid, Katie Sundin Brampton. Vi har uppe på prispallen nu. Ska vi kliva upp på en 3:e plats. Bronsmedalj går till med en totalpoäng på 8,60. Leikur Frau Leikum 82, James Faulkner. Stort grattis till det. Kommer ner här. Bronspengen hänger runt halsen. Välkomna att ställa upp er, och 2 stycken har vi där uppe kvar. Och nu kanske ni ser grymt jobbat. Ridit upp sig från en B-final. Rinjande från Hortnet, Kelly Eriksson. Stort grattis till en fantastisk andra plats på detta svenska mästerskap i A-flock. Stort grattis. Välkommen ner. Ta emot publikens applåder. Sen har vi segraren, vår nykorade svenska mästare i GDA med en totalpoäng på 8,71. Det är Augustinus Fraujadri med Jenny Göransson. Stort grattis! Här kommer de med prisutdelare. Jannike Moström i den vackra folkdräkten. Augustinus, han är försedd med ett segertäcke och gäng runt halsen, och Jenny kommer med guldmedaljen runt halsen såklart och ställer upp sig. Och så. Nu ger vi dem en applåd till, tycker jag. Och så ska vi ha en fanfar. Och då tror jag att det ska överräckas en pokal också till vår svenska mästare i GDA. Stort grattis till det. Ska jag lämna över ordet till min kollega Frida där som ska kolla läget med segraren. Bara gör en liten check-up att den här mikrofonen funkar. Vi stämde av den lite tidigare idag och det gör den. Jenny, nu får vi ge dig ett riktigt grattis härifrån. Tusen tack. Vad känner du har varit det allra bästa med ritten idag? Tältmomentet. Och hur ska ni ladda upp för, jag vet ju också att du är i en A-final lite senare imorgon. Och hur ska ni ladda upp för att visa på lika bra poäng eller ännu bättre? Jag vet inte. Vad toppar det här? Härligt! Vi säger stort grattis till Jenny och Augustinus. Grymt bra jobbat och stort grattis igen som sagt, och silvermedaljören Kelly Egersson och Rynjandi från Hordni och 3:an James Faulkner, Leikur från Leikum 82. Nu så,
vill vi att vi får ett ärevarv med vår svenska mästare i GDA i täten. Augustinus Frau Jadri, följt av Rinjandi fra Hortnet och Leikur fra Leikemoti. Här kommer de. Härligt, stort grattis, bra jobbat alla duktiga. Sveriges bästa avflockshästar har vi fått se. Augustinus Frau Jadro, den allra bästa. Nu så är det lördagskväll och så får ni ta hand om er och ha en grym kväll. Så ses vi igen imorgon. Stort tack också domarna. Thank you judges. Rannar Gunnarsson, Laurus Austmar Hannesson, Nina Bergholtz, Olof Artnason och Marcus Ljungqvist. Thank you for today and we see each other again tomorrow. Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 års erfarenhet. Agria, för hela djurlivet. Hej och välkomna!
Vi finns alltid där med trygghet och råd från över 130 år.